Katzimitrous tre metersvikt. Det är fem omgångar. Och grekiskan börjar med tyska hoppet 2,5 volt. Så vissa siffror markerade med gråa och vita. Och det ska ta in grekiska. Ja, Eleni börjar bra. Går igång rotationen ganska bra. Sträcker lite grann tidigt i en så kallad peaksträckning. Men reder ut det bra. Sjuor. Och ni ser de där ljusa siffrorna, det är de vi räknar. Man tar bort de två högsta siffrorna. Och nu hoppas jag att ni har koll på detta. Schweiziskan gör samma, ett likadant hopp som Anna gör i första omgången. 2,5 framåt i peak-stil. En bra start. Den unga schweiziskan. Ja. Bra träff på svikten, får igång rotationen och får ett bra nedslag på 2,5. Landar lite väl långt in efter sista steget, men får igång rotationen bra på linjen nedslaget. Vi noterar 50,40 eftersom det är exakt samma hopp som Anna ska göra sen. Och nu kommer då grekiskan Pappa som har lika svår serie som tyska hoppet, 2,5 volt i peak. Nej. Ifrån svikten, men sen när hon viker in hakan lite grann och rullar lite grann på över. Hade 54 i försöken och det här blir sämre, kan vi avslöja nu. Vi får en fråga från Oskar här. Hur bra hade Ulrika Knape hävdat sig i dagens konkurrens från sin bästa som svikten? Men vad säger du? Ja, hon hade inte hävdat sig alls, kan jag säga. Den här tjejen gjorde succé i försökstävlingen. Villo Kormos, hon är ju från Ungern, det ser ni. Och att hon tog sig till final, det är hennes bästa prestation någonsin. Nu får vi se om hon har nerverna i styr i finalen. Ja, då första hoppet har de här. Träffar inte i sista steget. Landar lite långt in på svikten, men får igång rotationen bra på 2,5. Hoppar lite långt ut. Men fin linje och ett... gör det svåra hoppsteget, vilket gör att man tjänar lite grann i höjd, men har en avsevärt högre risk i att man missar satsen. 48 poäng för hoppet. Mera mejl droppar in från Jesper. Är inte kanonkulan ett godkänt hopp? Nej, det är det inte. För man måste landa antingen med fötterna eller huvudet i vattnet. Ja, tyska hoppet 2,5 volt i grupperad stil, och att det heter tyska hoppet, det har vi ju talat om förut, att det var en tysk som en gång introducerade det. Man fick inte namngivet, det där är ett bra hopp. Ja, det är det. En riktigt fin början utav Fedorova. Bra på tyskan. Får ett väldigt bra nedslag. 56-70 försöken för just detta hopp. Var det en sedan domarna såg det? Oj, 8,5 räknar vi ut. 69 för hoppet. Spetsat sitt hoppande från försökstävlingen. Ja, rejält. Pozdnyakova, ryskan. Likadant hopp som Anna så småningom ska göra. 2,5 framåt. Fin höjd. Ja, verkligen. Tappar spänningen lite grann precis i nedslaget, tycker jag. Så hon landar i vattnet med en liten svank. Men till ett väldigt bra nedslag ändå. Hög och fin 2,5. Bra stil. Fin markering. Hade 52,80 i försöken för just detta hopp. Och får hon 54. Så de mesta tjejerna då efter försökstävlingen. Det här var överraskningen. Dieckow från Tyskland. Likadant som Anna så småningom ska göra. Hon är 21 år. Kommer från Halle. Var det 4 på junior-VM som bäst. Och är rankad 9 i världen faktiskt just nu. 2,5 framåt i peak. Ja, börjar bra. Får en väldigt bra träff på svikten. Hoppa högt. Fin markering i volten. I slaget. Håller hoppet ganska kraftigt. Man går lite på underslag. Men en bra start för tyskan. I försöken nu får de 54.
Så att det är bättre alltså. Ditte Kostian, 27-åring från Berlin. EM 2 2002 just i Berlin. De allra bästa har det här i peak-stil och då höjs det inte 3,0. Det är 0,3 skillnad. Ditte får också en bra start. Ja, trycker ut hoppet lite långt. Och håller alltså hon spänner åt precis i nedslaget så hoppet går lite grann på under. Men fin linje. Hög tyska tidigt färdig. Men ett lite för stänkigt nedslag. 65 poäng efter 8 år. Bra start av Ditte. Man alltid tittar upp på himlen och ska hoppa. Är det något som man alltid gör? Ja, så är det. Hon har sin stil. Sätter alltid badtofflarna precis nedanför tornet. Det här ska ni se. Nu då, 2,5 framåt i peak. Den här 24-åriga Karlskoga tjej. Bra höjd och bra landning. Ja, en bra inledning av Anna. Träffar inte sista steget exakt, men får igång rotationen bra. Hade 54 i försökstävlingen efter 7,5 och någon 8. Vill gärna se 8 nu, ja. Vanna här. Ja då, 8, 8,5 och 60 poäng. Och där är bra, Anna Lindberg. Bra start. Ser mer fokuserad ut nu, försökstävlingen, tycker jag. Tania Cagnotto är 21 år från Bolzano. EM-5 i Madrid senast. Har varit 3 på VM. Det var ju 4 poäng för Anna Lindberg i Montreal i fjol, för 2 år sedan. I fjol 2005. Ja. Börja med 2,5 baklängsvolt i peak. Och det här är ett nyckelhopp som hon har satt först. 60 poäng i försökstävlingen. Lite, liten miss. Ja, det är en liten miss i nedslaget, men jag tror nog det blir uppåt en 60 poäng på det här. Hon skickar bak axlarna väldigt mycket i början, drar igång rotationen. Det straffar sig lite grann i nedslaget, men den går lite grann på över. Ja, det här är ju 0,6 högre svårighetsgrad än annars då. Så får hon 60 så ska Anna vara tacksam. Hon får 67. Men, och det är 7,5. Det är betydligt bättre än i försökstävlingen. 7 poäng bättre. 0,6 högre svårighetsgrad. Vi måste vara med på det. Anna har lägsta svårighetsgraden utav de bästa i denna första omgång och kommer att ligga lite efter. Från Budapest kommer hon, 22-åringen Nora Barta. Men hon har tagit junior-EM-guld och junior-VM-guld. Och var alldeles makalös topphopperska i försökstävlingen. Ja, bra början av Nora. Hoppar lite långt ut från svikten, men får igång rotationen bra. En grej som Nora gör som alla de andra inte gör är att hon greppar in händerna särade. Hon får 60 poäng, ungefär samma som Anna, fast hon har 0,3 högre svårighetsgrad. Det är viktigt när vi ska summera så småningom efter 5 omgångar. Här kommer då en av världens bästa hopperskor nu. I sin första omgång i denna EM-final, Yulia Pakhalina. 29 år blir hon om en månad. Så precis som italienska med 2,5 bakåt i peak. Hade en liten miss i försöken och fick 60 poäng. Det såg bättre ut. Ja, direkt så. Hoppet går lite granna på över. Hon får inte riktigt hög och fin. Bra stil i luften. Och ett bra nedslag. Så som domarna har börjat. Precis som du säger, 8 år, 72, då leder hon. Skriver en etta där. Summerar vi omgång 1 genom att före Fedorova. 3,5 poäng. Cagnotto 3 och grekiskan i 7, ser ni. Hon inleder med 2,5 bakåt i grupperad stil. Ja då, lugn och fin. 2,5 bakåt. Lite långt ut från svikten.
får inte, vilket gör att bra höjd på hoppet, men fin stil och sträcker vid rätt tillfälle. Fin markering där, håller ihop både knän. 54,5, vi får en fråga från Fredrik. Hur ofta ser man tior delas ut? Ja, under de här ropmärskapen har vi inte sett en enda tia. Domarna har varit något försiktiga med det. Men vi har ju sett det både i VM och OS-sammanhang. Men det är inte så ofta nu mer, skulle jag vilja påstå. Nej. Okej, säger alltså Joakim Andersson. Då fick Fredrik svar på den frågan. Fortsätt mejla in simhop@svt.se. Vi svarar till och med imorgon kväll. Herrarnas öga sänder vi för övrigt direkt i SVT 24 efter klockan 19. Sammandrag sen i analoga SVT 1 och 2. Ja, Josefin gör en ganska hygglig 2,5 bakåt. Kanske får inte riktigt bra höjd på hoppet. Men 51,80, 102,20 totalt. Grekiskan Pappa ska prova 2,5 framåt. Med hel skruv, hon är på 11:e plats. Särigen stil, hon går ut på svikt och trampar in väldigt mycket. Men är stark. Ja, det här hoppsteget är ju väldigt... Men när det väl stämmer, då hoppar hopparna väldigt högt. Det kräver också väldigt mycket styrka i ben och bål för att orka med det. Får 61 poäng, det är bra utav Pappa. Loppe undrar hur många medaljer Anna Lindberg har. Ja, hon har ju 57 SM-guld till att börja med. Sen har hon 2 EM-brons faktiskt. Och ett EM-guld. Ja, och så tagit EM-guld i Stockholm på nationsmästaren. Och i den här veckan så tog hon ju EM-guld på en meters vikten. Ja. Så att hon är en riklig medaljös. Kormos, tyskapet 2,5 volt i grupperad stil. Ja, bra 200 tyska. Hon viker ner hakan lite grann precis innan hon hoppar iväg, vilket gör att hoppet åker ut lite grann, lite långt ut från svikten, men och får ett ganska bra nedslag. 55 poäng. Vi kan själva se att hon har 103. Tjejen är den mest överlycklig av att ta sig till finalen. Tror inte någon medaljen att göra. Däremot kan Fedorova slå sig in där. 3,5 framåt i grupperad stil ska hon göra nu. Hon hade 56 efter en liten miss i försöken på just det här hoppet. Det går lite under igen. Hon är inte riktigt ensam med sig själv i det här hoppet. Nej, hon har ingen balans i sista steget eller upphoppet. Hon landar säkert 2 decimeter in på svikten efter sista steget. Det gör att hon får hoppa ut hoppet lite grann. Men precis innan hon landar i vattnet så spänner hon åt kroppen lite för tidigt, vilket gör att det går lite under. Kanske en liten nedslagskruv också. Ja, hon får 56, och det var nog en liten missräkning för henne det. Pelle undrar, vad beror det på att dagens simhoppare har mycket svårare hopp än gårdagens jämfört med Ulrika då? Är de bättre tränade eller är det annat material i svikten? Jag skulle nog vilja säga att till 90% beror det på att hopparna är mycket, mycket mer vältränade idag och har andra träningsmetoder framförallt. Sen har sviktarna utvecklats också sen Ulles tid, men inte i den utsträckningen att det skulle påverka så mycket. Ryskan gör tyskapet 2,5 volt i grupperad stil. Ja, bra start. Får igång rotationen bra, men inte riktigt med när de sträcker i nedslaget. Viker in hakan lite grann precis i nedslagsögonblicket, och det gör att fötterna fortsätter över. Ja, 6,5 får hon räkna, 52,5. 106 har hon. Nu de bästa då. Här 8:e placerade Dieckow, 2,5 framåt med hel skruv av den unga tyskan. Tappade B
benen något, va? Ja, har ingen riktig balans i sista steget upphoppet. Men tycker ändå hon får igång rotationen bra. Men som du sa, tappar fötterna lite grann när hon går ur skruven. Hade 54 poäng. Jag skulle påstå att det var lite liknande här, så hon ska nog ligga där någonstans kanske, va? 58 får hon efter 6,5, okej då. Dags för Ditte Kostian, landsman innan. 3,5 framåt i grupperad stil. 2,8 är svårighetsgraden. Har man den i peak så är det 3,1. Det är 0,3 skillnad. Lite enklare här av Ditte alltså, jämfört med de bästa i världen. Hon är väldigt lång, så det är svårare i peak. Mycket svårare i peak då. Gör en bra 3,5. En ganska bra träff på svikten. Hög och fin, bra markering. Den går lite granna på under. Men bra linje i nedslaget. Och även ett bra nedslag. 64-40 efter 7,5-8. Ja, det där är bra betalt för Ditte Kostian som leder så här långt. 2,5 baklänges volt. Hon är på sjätte plats kan vi konstatera efter sitt lättaste hopp i första omgången. Det är nu tävlingen börjar för Anna, skulle jag vilja påpeka. Det är nu hon måste få ordning på i första hand baklängesrotationen. Får hon det här så börjar jag tro på allvar på en medalj. Ja då, ja då. Bra. Mycket bättre början på bakåt än nu än i försökstävlingen. Bra start. Får igång rotationen bra. Sen tycker jag nog att hon är borde kunna spänna åt magen lite mer precis när hon går igenom vattnet. För hon är lite granna svankig. Men bra bakåt. 7 år. 63, 123 än i försöken då du hade 56. Här har vi Tania Cagnotto, 3,5 framåt i grupperad stil. Nu gäller att hon träffar satsen bra om hon vill vara med och slåss om medaljerna. Ja, för det gjorde hon inte i försöken. Då hade hon bara 42 poäng. Ja, betydligt bättre träff på svikten nu. Men hon hoppar väldigt långt ut. Och jag tycker att hon antingen tappar benen lite grann eller har en liten nedslagsskruv när hon hoppar säkert 1,5 meter för långt ut. Det borde domarna dra lite grann för. Jag såg på pappa Giorgio Cagnotto att han himlade med ögonen. Det här är tydligen ett hopp som har ställt till bekymmer för dem. Nu får hon 58 efter 7 år. Ja, 59 kan vi runda till. Nu skriver 126. Och då är hon 3 poäng bättre än Anna till exempel. Har vi Dimitri Sautin i bild? Den ryska världsstjärnan. Nora Barta är 5:a. Nu ska hon göra 2,5 målbärare i grupperad stil. Ett hopp som hon misslyckades med. Den enda missen egentligen hon hade i försöken. Hon fick 50 poäng för hoppet. Hon gör ju det här hoppet på ettan med, så hon får hålla igen väldigt mycket för att inte gå väldigt mycket över. Bra början på hoppet, lite sämre i nedslaget. Hög och fin, tidigt färdig. Sträcker lite granna för sent, hoppet går lite granna över. Sträcker fötterna rakt upp. Hoppet går lite granna på över. 64-125, det är 2 poäng bättre än Anna, 1 sämre än italienskan. Det är just mellan de här kampen står om silver och brons, vill jag påstå. Ja, det är det. Och Ditte Kostian får vi inte glömma. Pakhalina avslutar omgång 2. Ja då. Säkert, så säkert. Ja, verkligen. Dimitri gillade också. Trycker ut den lite långt ut från svikten. Men fin markering.
relativt tidigt färdig och ett väldigt bra nedslag, halva domarna. Ja, 7,5-8 får hon räkna och får 70 av 142. Och hon leder i ja, nästan överlägsen stil, men hon leder i alla fall klart. Roligt att konstatera att tyskan Kostian är tvåa. Försöken, jag hoppas att hon kan spetsa den ytterligare nu. På nionde plats, grekiskan som gör 2,5 målbären i grupperad stil. Annars kan sen göra den i pikstil. Och där ser ni att hon hoppar bort sig fullständigt och då passar jag på att ta en mejlfråga. Vi får många mejl, om till exempel från Sara. Varför har de torr kan jag förstå, men blöta? Och det här har du pratat om så många gånger, Joke. Men du ser ju mejlboxen här. simhop@svd.se. Det bara ramlar in mejl och det är många som frågar om just detta. Förklara en gång till. Ja, nej, men det är som så här att det här är ju ett sämskin som hopparna. Och skälet till att man lämnar lite vatten i är det att när man har torkat av sig och precis ska göra ett rotationshopp till exempel, så kan man vilja fukta händerna lite grann precis innan man hoppar, för att ja, lite grann som handbollsspelare som kan ta klister på händerna och så, va. Det blir en liten skön känsla med lite vatten på händerna. Mm. Varför ser vi inga landa på fötter? Och det här har vi också förklarat att det beror ju på att det är ju lägre poäng för att det är lättare hopp. Det är ju, här gör de ju 2,5 volter och 3,5 volter. Och landar du på fötterna, då hör ni själva, då är det ju 3, och det är betydligt lättare. Ja, plus att det är mycket svårare att kontrollera. Är det enklare att både balansera och kontrollera, just för att man ser ofta vattnet innan. Det gör man inte när man gör fotningsslag. Mm. Pappa. 3,5 framåt till Peter är hennes svåraste hopp. Och det är det visa oss för nästa år på VM. Och, Bengt har en fråga här. Han undrar om svikten är inställd separat för den personliga, eller ändras den? Och så är det ju. Ja, hopparna ställer in svikten beroende på om det är framlänges eller baklänges rotation. Normalt sett har man svikten lite hårdare inställd på en baklänges. Vill ha en mjuk svikt eller en hård svikt? För det är olika sviktar på olika bad är olika mjuka i sig själva också. Så att ja, skalan är för att... Är en nyare svikt hårdare än en gammal svikt? Det beror på faktiskt. Okej, jag trodde det var en kuggis där. Men det här är ungerska nummer 2 som därmed hoppar bort sig. Så vi lämnar henne hem och tar lite mer frågor. Vi har massa mejl. Angelica från Soliga Borås undrar varför tjejerna inte hoppar i bikini. Ja, du får väl svara på det. Jag har sett det faktiskt på en tävling, men... Ja, det har jag med. Det är tillåtet, men, alltså. Nej, det är det inte. Man har tagit bort det. Ja, det är alltså inte tillåtet. Okej. Jag såg det på någon tävling, någon sommartävling utomhus. De hade provat. Det var en Ronneby, tror jag. Då har de tagit bort den regeln. Fedorova är på femte plats och en av dem som kan faktiskt... ge sig i kast med medaljstriden. Hon ska göra 2,5 baklängesvolt i grupperad stil. Då tittar jag genast fram på mitt papper för att se hur det gick för henne i försöken. Illa, kan jag svara. 32 poäng bara. Nu hoppas jag för hennes del att hon har... Det hade hon. Ja, då, ja. Hon borde kunna göra det här hoppet lite bättre ändå, för om hon får väldigt bra start på hoppet får igång rotationen väldigt bra. Sen när hon sträcker så tidigare idag. 63 till skillnad från, vad sa jag? Alltså 32, det hör ni, det är 30 poängs skillnad. 187 här. Ja, jag tror det var något sånt. Det var väldigt bra det. 2,5 bakåt till peak. Det här svåra hoppet ska nu ryskan prova på. Marcus skriver så här: Jocke, du använder ofta ordet markering. Vad betyder det? Rotationen, typ i volterna. Anastasia. Går lite över, va? Ja, det är hon. Precis när hon hoppar iväg. Lutar sig lite mycket bak med axlarna. Får igång rotationen och hoppar lite långt ut från svikten. Det har hon igen sen när hon landar. 55,5. Lite minus får vi skriva. 160 är placerad på en sjunde plats. Nu ska hon göra 2,5 volt bakåt i pikstil. Mm.
Det är sant, det finns ett hopp som heter det. Men man ser inte det längre nu. Det tillhör de obligatoriska hoppen och de är bortplockade. Nu får alla göra valfria hopp och det finns ingen maximal svårighetsgrad som många frågar. Utan det får vara hur svårt som helst. Får igång rotationen bra men hoppar lite långt ut från svikten. Vi får inte riktigt stopp på hoppet när de sträcker så mycket efter hon har sträckt ut sig. 174 i andra plats. Det är Tskan Pappa och det är 13 före efter Fedorova som leder. Ditte Kostian är alltså på andra plats. Nu ska hon ge sig på 2,5 bakåt i peakstil. Jag tittade och såg att hon hade en liten miss i försöken. Fick 52 poäng. Har hon definitivt satt lite respekt i konkurrenterna som kommer efter alldeles strax. Ja, då, hon får rida den ganska bra. Hoppar lite långt ut från svikten. Böjer på knäna lite peakstilen. Men... Det var inga snygga ben i början där tycker jag. De särar ganska kraftigt och piken i sig, knäna är krokiga. Jag hoppas att domarna ser faktiskt. Ja, de borde göra det. Ja, 6,5. Det är de ljusa siffrorna som räknas. 2 högsta bort, 2 lägsta bort. Det vet ni nu. Fedorova och nu Anna Lindberg. 2,5. Mollbären är peak. 3,0 är svårighetsgraden. Du har din sjätte plats så här långt. Spetsa gärna nu mollbären lite grann. Och bättre än 58,50 som du hade i försöken. Ja då. Det gör hon. Ja, det är hon. Och mamma Ulrika är väldigt nöjd. Anna får bra träff på svikten. Fin höjd. Sen tappar hon fötterna lite grann precis när hon sträcker. Men får ett bra nedslag på hoppet. Ska vi hoppas på 7,5 här då? Anna hade ju alltså 6,5. Nu får hon 7,5 och till och med 8. 70,50 och 193. Tania ska göra 1,5 målbärare, 2,5 skruv. Svårighetsgrad, lite lättare än vad Anna hade. Anna hade 3,0. Det här hoppet ska Anna avsluta sin serie med sen. Nej du, hon missar! Ja. Oj, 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 oj. Mitt svenska hjärta bultar plötsligt kraftigare. Ja, nej, det var lite synd faktiskt. Ja. Ja, men alltså, jag ser det utifrån simhoppshjärtat. Det ska vi göra naturligtvis. Får en väldigt bra träff på svikten. Får igång rotationen bra. Lite för bra tyvärr, för hon orkar inte riktigt hålla emot och hoppet går över. Hon får bara 154 poäng, 180. Och då är hon 13 efter Anna och det där är oerhört viktigt när vi ska summera så småningom. Nora Barta ska nu göra 3,5 framåt i grupperad stil. Har hon samma ordning på nerverna nu i finalen? Ja då. Hög och fin, tidigt färdig, ett bra nedslag. Det kommer nog bli någonstans 8,5 domarna. Riktigt fin 3,5 framåt. Bra träff på svikten. Anna hade alltså 70 poäng, har 193. Nora får 67, har 192. En poäng efter Anna Lindberg. Vi har en thriller på gång, mina damer och herrar. Riktigt bra nu om silvermedaljen. Därför att den här tjejen, Pakhalina, ska väl ändå ta guld, va? Nu ska hon göra likadant som Anna. 2,5 målbärare i peakstil. Trampa in rejält på svikten och missar Joakim Andersson. Ja, det är för Julia. Missar satsen, trampa in 1,5 decimeter. Får inte igång rotationen, sträcker som vanligt. Tappar spänningen lite grann i magen precis när hon sträcker och går under. Men på målbären här i försöken hade hon bara 58 och det är väl samma. Ja, det är till och med ännu sämre. Det är bara 51. Hon har 193,50. Men Anna Lindberg har exakt samma siffra och det är... Har hon kvar? Oj då. Jag tänker om det skulle bli guld för Anna Lindberg. Det vore ju fantastiskt. Ska
skulle hon bli dubbelmedaljös på Europamästerskap. Det är bara mamma som har lyckats med det. Hon har inte med striden att göra. Veronica, är det möjligt att bli duktig simhoppare om man är höjdrädd? Ja, det skulle jag vilja säga. För det att hoppa från de här höjderna är egentligen enbart en fråga om... vågar man se upp en gång, två gånger, tre gånger, då släpper skräcken sen. Hur djup är bassängen är det många som undrar? Den här bassängen är 5 meter rakt över. Bassängerna i Sverige inomhus, om man har 5 meter, de får vara... Det är någon som frågar här, Ludde, kan man ändra svårighetsgraden under tävling? Och svaret på den frågan är nej. Det måste lämnas in en hopplista. Vi säger att de har haft försökstävling här som har slut klockan 14 idag. Det gällde de här tjejerna. Då måste man lämna in den nya serien till finalen som börjar 19. En timme efter avslutad försökstävling. Ja. Då kan ni själva räkna ut att sen kan du inte ändra på dina hopp. Fortsätt skicka in frågor. Vi svarar till och med imorgon kväll alltså. .se Det är en som säger att Anna ligger efter Alexander efter först för låg svårighetsgrad. Vem har varit med och bestämt svårighetsgraden? Och det här är ju Anna som har varit med och bestämt tillsammans med sin mamma, tränaren Ulrika Knape Lindberg. Anna som lägger sig i vilken svårighetsgrad du ska på dina hopp. Den är ju beroende på vilket hopp man gör. Så och hur duktig man är själv, så att säga. Ja, svårighetsgraden. Men svårighetsgraden generellt sett sätts eller bestäms genom hur många skruvar, hur många volter. Man gör det grupperad stil, peakstil eller på skruvhopp. Ett givet system för hur man räknar fram svårighetsgraderna. Jo, Bernt och Mikael. Och jag har väl sett, så rättar man nu har fel, att 3,8, 3,9. Ja, 3,8. Inte över 4 har jag sett. 10 meter, va? Ja, det gör det även på 300, 109 har jag sett. 109, ja. 4,5 volt framåt. Så det är väl frågan om kvintuppelhopp då, när det kommer. Frågas också hur mycket den högsta poängen hoppar har fått. Då. Och då får vi gå till OS och VM. Och Sautin själv har ju till exempel varit över 100 poäng. Ja, men hans landsman och även den kanadens Despati. Jag tror de har legat någonstans 110 poäng som mest. Det är ju makalösa siffror. Flickvännen här i centrala Borås tillsammans med hunden Tessie. Vad är de perfekta väderförhållanden under dem? Ja. Det ska vara vindstilla, va? Ja, det är vindstilla. Kanske lite molnigt. Inte direkt sol. Hör ni? Fedorova. Missa lite grann i målbärgaren. Ja. Jag tycker nog alltid att hon slarvar lite där. För hon får en bra träff på svikten. Får igång rotationen bra. Tidigt färdig med målbäraren. Men sen när hon sträcker så håller hon in hakan. Hon tittar alltså inte på vattenytan. Och det gör det att fötterna fortsätter lite. Alltså hon får inte stopp på rotationen. Bronspeng har 232 nu. Och det är ju då 7 före 9:e plats. Pozdnyakova från Ryssland ska göra... Bra gjort. Hon hoppar iväg. Får hålla i benen ganska länge. Men sträcker ut bra och får ett bra nedslag på målbärgen. Olle undrar varför hopperskorna har så bråttom. Småjoggar ju. Jo, det kan jag tala om. Jocke talade om väderförhållandet nyss. Och det är faktiskt bättre väder här hemma än vad det är i Budapest. Lite kallare där. Och de hoppar i den här poolen för att... Plus att de får vara lite grann i fred efter de har gjort sitt hopp. Dieckow. Eller ska hon vara med på medaljpodiumet? Bra. Och går väl så när rakt i. Och jobbar väldigt kraftigt för att hinna runt. Hyggligt nedslag. Ja, 63 poäng, 7 år. Där har ni den ljusa siffran vi räknar. Ta bort de två högsta, två lägsta. 7, 21 gånger 3 blir 63. Det är många som frågar dem också. Där fick vi ett jättefint exempel på detta. Och så Ditte Kostian. 2,5 målbärare i pikstil. Hon har hoppat mycket bra i finalen så här långt. Hur gick det för Ditte här då? Ja, hon hade 61 poäng på det här hoppet i försöken. Och det får hon betydligt mer. Och hon är med i medaljstriden. Ja, det är hon helt klart. Under volterna, sträcker på tårna och får ett bra nedslag på hoppet. Det här är hon riktigt nöjd med. Hon har bara 4 poäng efter Anna Lindberg som alltså delar ledningen med Pakhalina. Nu får Ditte poäng. 69 och 2,58.
Och då förstår ni själva att Anna Lindberg framförallt att sätta press på Pakhalina. Och det här är Anna Lindbergs tyska hopp med 2,5 volt i peak. Näst sista omgången. Och hon brukar ju kunna. Fick 55 poäng bara i försöken. Hon kan mycket bättre. Är hon fokuserad? Ja då, men inte fullt. Hon får inte riktigt igång rotationen. Passiv precis när hon trycker ifrån. Hoppet går lite granna under. Vi ser att det är lite för mycket plast. Det är inget väsnedslag. Det här protokollet. 67-50. Det är fortfarande bra. Det är 261. Och det är... Cagnotto är sexa efter missen i förra omgången. Hon ska också göra tyska hoppet. 9, nästan. För att slå Anna. Det kommer bli intressant i sista omgången. Ja, bra, bra. 2,5 tyska. Som var 13 poäng efter Anna inför det här hoppet. Hoppa högt, få igång rotationen bra. Jag tycker nog att hon har en liten nedslagsskruv. Dov tycker jag. 63, det är 4 sämre än Anna. Hon har 243 och då är hon 53. Hon är 18 poäng efter Anna. Det är viktigt. Nora Barta i trea. Baklänges rotationen. Barta på den här, hon hade 60 poäng. Enstaka poäng, Jocke. Hon går över! Ja, hon har väldigt kroka knän i markeringen eller i volten. 60 alltså i försöken. Det här måste bli betydligt sämre. Vad ska vi säga? 53, 52? Ja, 53, 54. Det kan inte vara mycket mer med de knäna heller. Det måste domarna se emellan. 54 får hon och 246. Då är hon 56. Hon är 15 poäng efter Anna. Avslutar med 3,5 framåt i peak. Exakt samma poäng som Anna inför det här hoppet. Anna har alltså gjort 67-50. I den omgången. Och överslag! Ja, du. Helt öppet är det nu. Det här... När Pakhalina gör bort sig. Det här kommer stå mellan Anna och Ditte. Ditte Kostian, tyskan, säger ju du. Ja, det här kan inte bli 50 poäng. Nej, jag förstår inte vad hon gör. Hon får en bra träff på svikten. Hon får igång hoppet jättebra. Men sen viker hon in hakan och drasar över. Hon är borta från medaljen. Det är 37 medalj. Poäng bara, det är underkänt. Oj, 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 230. Hon är alltså nästan 60 poäng. Titta ska ni se, Anna Lindberg, ensam ledning. Kostian i tvåa. Och Anna och Ditte Kostian har samma hopp. En omgång kvar. Ska vi ta några mejl så länge kanske? Du tycker det? Ja, ni får fortsätta mejla in. För jag kan säga att mejllådan är flera hundra nu. Och ursäkta att vi inte följer just de här hopparna nu. För att de har inget med medaljen att göra. Ja, egentligen så. Jag vet faktiskt inte var det kommer ifrån ursprungligen. Men jag kan tänka mig att det är att man har hoppat i vattnet och sen simmat in till kanten. 253, 55. Jag ska slå en snabb titt på Annas person. Så 261. När hon slog person hade hon 342. Bara hon vinner guld. Ja. Nej, Anna har inte hoppat helt på topp idag. Så att, Men hon har hoppat mycket bättre i finalen än i försökstävlingen. Oh ja, oh ja. Och sen att Pakhalina har gjort bort sig i två hopp i rad. Denna världsstjärna. EM-guldmedaljös 3 år alltså. Eller 3 gånger. 2000, 2002, 2004. OS-brons i Aten senast. Yulia Pakhalina. Och Anna Lindberg är på väg att slå henne. Och Anna Lindberg är på väg att ta guld. I Europamästerskapen i år. Det är bara mamma som har gjort och det var 1974. Ja, jag hoppas innerligt. Sitter någonstans och verkligen fokuserar på sin... För hon har ett skruvhopp kvar på slutet. Just det skruvhoppet brukar hon göra riktigt bra. Grekiskan Pappa, som har en av de svåraste serierna tillsammans med Pakhalina, misslyckas. Som undrar varför det sprutar bubblor bland Karl-Johan. Och det här har ju att göra med att man ska se vattenytan och det är väldigt viktigt från 10 meter. Det är viktigt även för er då, jag tänker vända mig till dig Jocke som svikthoppare. Ja, det gäller ju då alltså när man ligger och roterar 2,5, 3,5.
volt och kanske några skruvar. Hade det varit helt spegelblank så hade man ju sett botten. Och då är det ju liksom 5 meter som skiljer. Så det är väldigt viktigt att se just var vattenytan är. Caroline undrar om man tappar balansen på svikten inför topp. Räknas det eller får man en ny chans? Det såg vi faktiskt här om dagen. Det var en hoppare som gick ut. Tog satsen, det var en grek tror jag. Och sen så stannade han av, gick tillbaka. Sen fick han köra en gång till. Ja, 2 poäng per domarsiffra. Per domarsiffra, så hade domarsiffran. Ja, det är samma sak som på höga om man går ner 1 eller 2 gånger. En gång på handstående. Så gör man det 2 gånger. Om tyvärr Lina Eggers gjorde på höga, då är det 0 poäng från domarna. Nu är man borta, ja. Anna Lindberg gör strax. 1,5 målbärare. 2,5 skruv. Ja då, bra avslutning. Stampa till svikten lite för mycket i... landa bra med ett bra nedslag i vattnet. Och inte riktigt helt stopp på svikten utan ha en... ser det. 63,80. 296,45 i slutpoäng på Fedorova. Så kommer de sluta där. Nia ligger den här ryskan. Nej. Gör att höften åker ut lite långt. Hoppet blir lite långt ut från svikten. Hon får inte igång rotationen. Tompa frågar, sa ni verkligen rätt gällande Annas SM-guld, 57 stycken? Ja, jag säger faktiskt rätt. Och då undrar han, hur får ni ihop detta? Ni är bara 24 år, 2 gånger Tompa. Men så är det inte, för att det är 2 svenska mästerskap per år in och ute. Och det finns 3 discipliner, 1 meter, 3 meter höga hopp. Det går att samla dem på hög. Tyska hoppet, 2,5 volt i peak. Ja, då en fin avslutning av Katja. Får igång rotationen på tyskan bra. Får inte riktigt stopp på. Viker in hakan lite för mycket precis i nedslagsögonblicket. Vilket gör att fötterna driver lite grann på över. Men en bra avslutning. Skriva ut Dieckows slutpoäng. 297,00. Då slår hon Fedorova med tränare. Men först ska vi titta på Ditte Kostian som alltså ligger tvåa. Ditte som är... 1,5 målbärare, 2,5 skruv. Ja, det är ju ett jättetjusigt tyst hopp. Ja, det är det. Jag tycker nog att hon gör saven lite för att alltså volten under vattenytan. Får igång hoppet bra, har en fin linje i nedslaget. Men sen gör hon kullerbytan under vattnet lite för tidigt så fötterna. Det blir nästan som det skvätter lite onödigt mycket. Man får räkna 7,5-8 och 66,70. 324. Och gärna en 7,5, det bryr jag mig inte om. Lika långt hopp. 1,5 målbärare, 2,5 skruv. Ta chansen. Ja då. Det är nära. Oj, oj, oj. Hur ska de döma nu? Ja, det är svårt. Ja, det är, och missa satsen skulle jag vilja säga. Trampa in väldigt mycket. Men får igång rotationen och skruven bra. Tappa fötterna lite i upphoppet. Och nu gäller det. Och får rotor 69-60. Och har 330-60. Och hon slår Ditte Kostian med knappa 6 poäng. Just nu är det svensk guld. Och Ulrika Knape Lindberg gråter av lycka. Toivo Öhman är fram och kramar om Ulrika. 2 legender inom svensk simhopp. Tror knappt sina ögon. Låt oss ta i mål de som är kvar. Tania Cagnotto i 4 och gör till 2,5 målbärare i peak. Tania som stod till i sista gången och gjorde 73 poäng på det här hoppet då. Gör hon det igen. Så. Ja, gör hon 73. Det är jag tveksam till, men 73 räcker det. 73 är 8,5. Ja. Det är inte omöjligt alls. Jag tror inte att det kommer räcka för Tanja ändå. Hon ska slå 330 alltså. Ja, 330. Nej, det behöver hon. Får 70 och 313, 90 och i 3.
Ditte Kostian klarar sig också. Nu är det två hoppare kvar. Ungerska hemmahoppet. Nora Barta är från Budapest. Hon är på tredje plats. Avslutar med 2,5 framåt med hel skruv. Har 2,46. Tre bättre än Cagnotto alltså. Ett fantastiskt bra hopp. Ja, det är det. Det är det. Men det kan aldrig vara över 80 poäng. 84 poäng är hon inte på det. Men däremot så finns det viss risk. En chans för medaljer. Ja. Och Ungern har aldrig tagit på damernas trea. Nej, Tania hade ju 70 poäng och det tror jag hon gör. Och jag tror hon slår det faktiskt och tar bronset. Jag tror inte hon drar på Ditte heller. Anna har 330, Ditte har 325. Barta, 319,85. Hon är trea. Efter 74 rundar det till. Och så är en hoppare kvar. En hoppare kvar. Och det är ju en av världens bästa. Och Nora Barta har känt trycket förstås på hemmaplan. Och är så lyckad att just nu vara trea. Men vi ska i mål Pakhalina också. Som ligger sjua. Och Pakhalina brukar kunna drämma till. Så att medaljstriden är ännu inte avgjord. Men hon ska inte rå på Anna Lindbergs guld väl. Nej, det gör hon inte. Och ni som väntar på Parkinson, ni kommer att få se honom alldeles strax, jag lovar. Men vi ska ta in här och ni ser att Ulrika Knoppe kramar om Anna Lindberg. Och då känner de på sig att det är klart. Pakhalinas hopp kommer inte att räcka. Jag vill gärna se en poäng först, sen jag är fullständigt övertygad. Och det är lika mycket spänning här bland svenskarna som ungrarna förstås. Om Ungern ska få sin första medalj också. Och Italien har heller aldrig tagit guld på damernas 3-metersvikt. Anna Lindberg är jublande glad. Hon har tagit dubbelt guld här på Europamästerskapet. Sensationell, tycker jag, comeback efter sin oturliga skada när hela knäskålen var flyttad på läkarna. Nu har hon verkligen visat att hon är tillbaks i världseliten. Får vi en poäng på Pakhalina? Här kommer väl poängen förhoppningsvis någon gång då. Ge oss poängen. Micha och Gron är fram och gratulerar från Madrid. Han, nej, vi får inte det, men vi får Anna Lindberg på EM-guld på 330. Och Pakhalina är bara sexa. Låt oss njuta av Anna Lindberg.